Han var så taggad på att se stället. Så han bara, jag ville ju se det så häftigt. Och sen gick vi upp på vinden. Han sprang ner och typ grät nästan. Och sa att han såg en person som stod upp. Ja, den är cool. Ja, och han brukar inte bli sådär. Just vinden har vi inte varit på. Nej. Men det var ni där? Nej, jag har aldrig varit där. Okay. Det är ganska litet, men ändå intressant ställe. Trumtigt. Mm. Det blir kul med ett event nu. Vilka ni är? Ni är också en spökjaktiv. Ah, yes. Ja, den råder. Ghost Crew i Göteborg. Ghost Crew. Yes. Ja. Jag har fått experthjälp med lite teknik. Ja, ja. Jag vet. Jag har liksom inga fler kontroller som... Ja, okej. Okay. Vi får med vårt system och börjar skicka ut de andra att känna av nu. Folk ska gå runt, så ska de peka på en karta där. Jajamän. Ska se om vi känner samma. Ja, det ska bli väldigt intressant faktiskt. Ja. Det är kul. Jag kan säga att jag har känt lite. Ja. Du? Ja, ja. Har du känt? Jag har känt. Nej. Jo, men det är jag, Jonas. Ja, har du? Du kan känna ibland. Sådär en skugga. Ja, jag ser nu. Ja, nu. Får de kontakt där inne, eller vadå? Jonas, har du kontakt? Jävlar. Jonas har den. Han har. Ja, han har. Han reste sig upp. Asnabbt. Där fick vi all. Det är inte när jag sände med den här. Nej, men vi fick ju sjukt mycket ljud därifrån. Ja, just det. Fan, du ser ju kungen där. Ja. Nej, men det verkar som att man kan få lite kontakt redan. Innan. Jajamän. Det är bra. Sovsalarna. Men nu tänkte vi gå igenom vad folk har upplevt när de går upp och gått runt. Jajamän. Sovsal 2. Sovsal 2. Annars kommer du få fel. Du kommer inte att spela ändå. Du kommer en orb på dig. Okay. Ganska stor. Ja. Om vi har någon i det här rummet, kan du visa det för oss? Genom att ta på de här mätarna du håller i, som är i grönt. Eller ta på den röda på golvet. Är det någon som känner någonting i den rummen nu? Ja, lite tryckande i huvudet. Tryckande? Ja, det är det så. Jag klarar nu, just.
Jag klarar av ljus. Jag har en docka på sängen där borta som ni kan röra vid. Om du rör vid den så lyser hennes ögon. Ja, utgång. EMF. Vilken? Vems? Den här mellan sängarna. Oj. Försök att locka till dig. Ja, då är den ganska nära dockan. Går ut andra sidan så har du dockan då. Ja, den var på dockan nu. Lätt. Lät om det här. Där. Och en stund blev det med. Så går igång med den där. Nu var det vid dockan. Visa det igen. Antingen tar du på dockan eller så tar du på mätaren här. Du, lägg den här. Var det här någonstans eller? Ja, det var här någonstans. Eller ta håll den här också. Har du lagt en mätare på sängen nu? Ja. Hör du? Ja, det är det. Ja, det är det. Kan du göra om det här? Du går fram och får den att lysa grönt. Gå fram till den röda här. Kan man bara ta EMF-mätaren på golvet och känna om det är någon störning? Om du lägger den på golvet. Dra lite runt, så här, men det verkar inte vara det. För ibland kan det vara så ledningar i golvet. Så. Nej. Jag utesluter. Man ska söka energi. Får... Ja, man måste ju in och nudda den. Ja, då har vi haft lite där borta och sen på den. Det är på 2G. Fan, är det en stol som... Nej, det var det ju också. Fan, kan den spisa slå på sig? Ja. Ja. Det är lätt som en lätt. Du måste ju egentligen så. Ja. Det ska man gå förbi för nära. Vi hade problem med den där spisen sist också. Det är ju naturligt, du måste dra dig liksom. Ja. Så att, nej. Förra gången så ställde vi PNB:n som var riktad in dit. In dit, ja. Mm. Så det tycker jag vi gör. Yes. Och sen stod vi där borta. Mm. Så att, ja, det började vi ju med och sen stod vi ju. Ja. Och skulle mot den förmodligen ställa, den går igång där nu. Ja. Då kommer ju antagligen larmsensorn dra igång också. Ja, det vore häftigt. För då får vi båda två. Båda två. Men om vi ställer den här, då spiser vi igång, då får vi brandlarmet också. Dumpet upp. Jävlar! Ja, nice. Jaha, har vi någon här? Kan du vila på spisen för oss? Ska vi prova att få in någon röst, eller? Ja, prova.
Ja, nu kan du prata med oss genom det här bruset. Jag skulle gärna vilja veta vad du heter. Jag vet vad du heter. Hur många är ni här? Ja. Där var någonting. Som sex. Sen? Vad tycker du? Ja, men det är Rebecka som sover här i natt. Det är lite varmt. Kan du säga vad du vet då? Heter du mer än Mary? Vilket år dog du? Kom igenom hela tiden. Alltså, ja, man kan gå på en liten här. Det är mycket rad som kommer igen också. Jag nådde. Det är rad. Det är radio. Ja, vad bra svar. Har du gått på den här skolan? Vet du om att du är död? Det är någon som har klocka på sig på handen. Ja, vi kan ju berätta dem. Och sen så prövar vi... Ja, det är FN nu, kör vi. För nu det är det mycket radio som kommer igen. Det brukar inte göra det. Nej. Det var märkligt. Men sen är det lite... När vi sa, är det radio? Så säger den radio. Ja, det är radio. Det var lite konstigt. Det var typ samma röstet nu också. Ja, det var så. Ja. Samma spinnare. Men Mary, tyckte jag. Ska vi testa som förra gången att vi gick ut dit ut? Och rätt sakerna var kvar. Mm. Då kom det igång när vi gick ut. Om vi testar och... Smäller den borta? Vi lämnar er här. Kan ni få leka med våra saker? Men... Det är så låter. Ja. Det kanske drog igång någonting. Det låter. Ja. Det låter som att det kom där från den här kylen och frysen. Ska det här frysa någon grunna den där borta? Ja. Nu är det kylen man där. Mm. Innan var det något annat. Kan du göra ett ljud? Tack. Yes. Kan du göra ett igen?
tycker sen att du kanske ska sätta dig och rocka lite. Som förra gången? Ja, på vårdmössan. Mm. Se om du är den här... Vi trodde att det var en liten flicka. Ja. Mm. Det tror jag att den vaktmästare som bor i den här rykte. Ja, jag tror det. Han är mest där uppe. Mm. Han har alltid skrämmer. Flickan, ja. Flickan. Mm. Får jag komma in till dig? Gör ett ljud. Yes. Mm. Mm. Lite grann. Jag kommer in till dig då. Är du här? Ny tagning från sovsal 2 till sovsal 1. Det här är värsta rummet som jag har. Jag får fram så jävla ansiktet som jag får i rummet. Det är stickande. Har du farligt? Ja, jag har svårt att andas. Vad är detta då? Hittar han balansen igen. Hon trampar lite snett. Ja. I det här rummet. Det gör han. Det enda där de såg skepnaden är ändå ganska ljus där. Det var ju så här ljust också. Så det var inte att, jag tror inte att man blev lurad. Nej. Det är lite för mörkt. Det är ju latten som lyser upp ganska mycket. Ja, det är superrätt bra. Ja, här känns det lugnt tycker jag. Ja. För tillfället. Ja, det är det. Hur känner du, Jan? Nej, det är det rummet lite känns skumt när man går in i, men ja. jag känner ingenting annat annars. Nej. Sen, ja, lite ska man rösta där, men det kan vara bra, det är lika bra. Ja. Jättesvårt, man måste lyssna på det där i... Ja, det måste vi göra. I slow motion. Jag bara skakar min hand. Ja. Men nu håller jag både tummen ovanför på. EMF-mätaren. Verkar extremt långt här nu. Vi kör Stefan. Vi testar. Ja. Någon minut eller någonting sånt där och sen så går vi vidare. Nu kommer Stefan in till dig här. Du minns när du stod där borta och tittade fram några gånger. Och nästan kom fram till mig. Kan du göra det igen? Jag blir helt varm. Nu blir jag sådär helt, alltså, att jag hittar igen. Mm. Stefan, är det en gåtvåla eller? Nej. Är det någon med? Ja. Är det någon med? Kan du komma till mig en gång? Skulle jag vilja hälsa på dig igen? Känner du någon närvaro eller? Inte nu. Frågan är om vi ska vänta en stund. Ja. Försöka hälsa. Vi... Nu! Bra! Tack! Kul! Kan vi göra det igen? Försiktig. Kom igen mig. Men vet ni att du är här? Men varför gick inte lärna sig också? Kom! Kan vi ändra? Kom fram! Den är stor lyfta. Jag vill bara hälsa på dig. Det är inte imponerande att hon har försökt, eller om ni är någon bra. Att hon har kommit förbi den. Det är intressant. Sen kan man ju undra om det också har fått. Man går liksom, eller att de bara uppstår. Mm. Att hamna på en plats. Ja, just det, som man gör. Exakt. Kan du inte visa att du är här igen? Eller kanske gott. Föreställa lite. Inom väggen. Det är väl som är på områden. För det är lätt att den är där. Det kan hon som är ut. Är du kvar? Jag kan inte se dig. Precis som att de är här.
En liten. En liten liksom. Men så är det sitt mål. Och sen kom det lite. Det var ju så konstigt förra gången, för då satt jag med speldosan. Mm. Och så spelade den, och så fort jag gick fram till Stefan så slutade den att spela. Mm. Och så backade jag. Och då spelade den, och så kom den, och då slutade den. Ja. Men det kanske är så att hon är rädd för... Jag tror hon är rädd för mig. Ja, jag tänkte på det. Ja. Jag vet ju aldrig om hon blir slagen eller liksom... Mm. Blir utsatt på något vis. Eller så kanske det är som hur som innan maktmästaren eller någonting. Hon har varit elaken mot henne på en mycket på skolan. Mm. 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 Tycker du att du har visat att du är här nu, att det räcker nu? Kan du göra ett sista ljud innan vi går? Kan du knacka någonstans? Åh, det är för dumt. Någonstans? Mm. Tack, tack. Kul att du vill visa dig. Den gick igång. Oj. Den gick igång, så känns den igång. Det är lite skott. Är det på undersidan på den? För den tar inte här. Jag var inte med. Jag var inte där borta. Den tar inte precis. Nej. Kan du på den där att tända sig? Någon som gick framför. Lampan kanske. Den som är lite trött till. Ja, men när jag kom ut så låg det lös. Jaha. Och visst är det visst. Det går ju där. Men den går inte igång. Det går ju bara där. Där. Det var ju där. Vi var ju där i gången. Oj, jag såg jag var vaken. Kan du komma lite närmare? Kan du komma lite närmare så du spelar lite längre? Det här är en jättefin melodi. Och alla här är jättesnälla. Du vill bara hälsa på mig. Du behöver inte vara rädd. Men titta, du kan ju, du är jätteduktig. Ska jag få rysningar här nu? Nu fick jag det. Ja. Vet du vad? Mm. Kan du komma lite närmare som spelar igen? Intressant att man anmärker eller en sensor där framme. Tack. Jättebra. Vet du vad, jag kommer sätta mig ner här nu. Du brukar kunna komma fram till mig så jag kan känna dig. Du får jättegärna ta min hand. Du skulle bli jätteglad. Ja, kom. Du är jättevälkommen. Kom. Jättebra. Kom fram till mig. Alltså gud, mina öron bara rinner. Nästa flyger i Sala Silvedröa. Jag hörde honom. Flyger den var det också sådär. Ja, det kom massor. Det kom massor som flyger sen. Finns det någon här inne? Kan du göra om det här ljudet? Ta på den här, antennen här. Vi rullar lampan. Oj, vad så här. Man vinglar lite. Man rullar in. Du vinglar till. Inte. Ja. Det här är ju mycket mer känsla i ett illamån. Typ, eller så är du från här? Du som rör den här där ute. Jag hörde det. Jag sprang in här för jag hörde något. Du hörde någonting? Ja, så här. Jag fick ont i huvudet. Klump på halsen. Nej, det är någonting här. Helt klart.
Om det finns något där, vi känner ju att det är någonting här. Kan du visa för oss genom att ta på röda lampan eller de gröna? Vi blir jätteglada. Ja, lite huvud också faktiskt. Jag vill känna dig. Jag tänker att du känner dig ganska ensam. Kan du få den andra att pipa? Eller tycker du inte om att den låter på mycket? Kanske tycker du om den här fina melodin istället? Jag lutade mig mot PM-en och sen gjorde jag så här lyftade snabbt. Så jag tror att jag fick samma. Det ska bli jätteintressant. För jag filmade min PM-en. Det gick jättesnabbt. Ja, för jag filmade min PM-en och sen lyfte jag och kom jättefort. Du märkte någonting? Ja, jag märkte någonting. Ni såg något på oss fångra. Alltså först så tog jag att jag hade fått dela mig bara. Men jag var inne i den på PM-en och så lyfte jag upp den snabbt och fick den precis när den försvann. Trodde jag. Ja, precis. Men det här är lite intressant. Om den går så där snabbt så framme snabbt och så försvinner den snabbt. Precis som men det är sjukare att den inte tog sensorn. Ja, om det är så att den väljer båda bort den. Liksom. Men hur känslig är den där sensorn? Den är jättekänslig. Alltså, så fort det liksom är något som bara bryter så... Ja, så börjar den liksom. Är du kvar? Den vanligaste sensorn är ju inte när man säger kallar för PIR. Det står på passive infrared. Och då är det ju värme den på. Alltså kroppsvärme. Ja, okej. Så att det är djur och människor liksom. Ja, precis. Var inte blyg nu. Visa oss. Vi blir jätteglada. Vi ska ju sova här också. Inte hela va? Jag måste ha med här. Det var lugnare. Är det Widja som ja. Ska du öppna upp en portal i bordet? Precis. Vem blinkar? Tim. Gör den? Jag blinkar till, det kan ha varit... Ja, titta där. På bordet, ja. Fyrlje. Ja. Du går lagom till någonting om dig. Här är du inte. Ja. Det är ingenting kvar. Det är närmare inte. Ja, fast så jobbar man inte. Nej, det gör inte så. Jag låg som jag också så. Ja, det gör du med mig. Det är nog inte vården där. Jag ligger en sådär här. Kom till bordet då. Under den här pojken var va? Så satt på stolen. Flytta bilen där som jag lagt ut också. Ja, det här är du fick från den som ja, står för Kinecten där. Ser du något i varm kameran? Inga ordnar du vill att alla fall, så det är bara vis. Oj, oj. Tack. Tack så mycket. Det var jättebra. Det var högt. Kan vi göra det igen? Jag vet inte om den kom när jag sa att jag inte dricker. Då kom den här smällen. Brukar du ha någonting? Nej. Nej. Andra. Men däremot har jag fått det på andra sidan. Vi fick jag så fort jag kom hit. Det var ju också ont av. Jag fick det så fort jag kom hit. Två stycken som jag inte har dragit. Jättebra att ni kände liksom. Det är jättebra. Nej, jättebra. Man får checka fyra av det då. Jag köpte en ask så att det räcker. Det är bra. Man vet aldrig om man har sånt här. Jag brukar faktiskt inte ringa när jag är ute så. Så jag vet inte om det är extra känsligt på mig där bak. Ja, precis.
Många får ont i foten eller om man jobbar med det. Exakt. Eller någon annan gör med det. Krämpa i armen, då kan jag få också. Okej. Okay. Ja, så jag hoppas att får det samma här idag. Mm. Gör det. Mm. Åh! Det är ingen roll det heller. Ja, det är bra. Hej! Var det därför du började sticka mina hand? Ja, min hand. Kan du höra på mätan där igen? Nu vill bara sticka. Nu vill bara sticka. Ja, fortsätt. Nu har vi kollat, det finns ju ingen där. Oj, mitt hår är så sann. Det är starkt också. Ja. Ta hand upp här. Tack så mycket. Kan du inte rätta en till? Ta en kvar här så. Så ja. Kan du ta på den röda lampan också? Kyla som kommer här. Kyla. Det blir kallt här ute. Det är bara på den. Kan du gå till den andra mätan? Ja, titta. Ja, kolla. Kan du gå till den röda mätan också? Vad heter du? Jag tycker att höra röst där borta. Inte i den här. Där borta. Ja. Hörde du? Då hörde du det samma. Ja. Jag hörde någon mansröst. Okej. Mm. Jag vet inte vad han hör. Vill du prata med oss? Vaktmästaren. Vaktmästaren. Så jävla gött. Nej. Jo. Ja. Vad heter du mer än vaktmästaren? Den där var jävligt bra. Jävligt bra. Men vad tyckte du om du frågade vad han hette? Nej. Du tyckte om så här. Okej. Okay. Den där, min pappa har gått på den här skolan så jag kan få fram lite namn också sen. Efteråt. Är du här? Det där var något annat. Jag går upp, tycker jag. Alltså. Jag går upp? Ja. För det var samma mörka röst. Kan du berätta vad vi heter? Vad var det där? Det var som en fräs i oss. Ja. Ja. Det är en brev. Lägger de hans brev över? Ja. Då får vi se om det... De borde ju reagera båda två. Ja, det borde inte kunna gå. Så. Kan du röra en av dem? Ja, han gör det. En av dem rör han. Rör båda dem. Han rör en röd i stolen. Alltså, drar han i stolen? Ja, men röd i stolen. Ingen. Du tar inte armen på den? Ja, men den är ju stum. Jaha. Så här, kolla. Den gjorde så. Jäklar. Man måste lyfta den för att det ska hända så. Eller har du gjort så här? Nej. Det var någon som rörde stolen. Kan du visa det på de lamporna där? Nu har jag låst stolen i det läget, som du säger. Ja. Den vinklade till. Det var rätt typ konstigt. Va? Nej, jag kommer inte göra så. Släpp igen den.
på mig. Du, titta här. Oj, bra. Kom till mig. Kom och ställ dig bredvid mig. Ja, om du skulle vara någon källa eller? Det där vi kollar lite. Ja. Då borde vi komma underifrån. Ja, kan vi tycka. Nu håller vi en på den kolla ute. Kan du kolla uppåt om det sitter någon brandvarnare? Om det är någonting. Om du tar en mätare. Nej. Det skulle vara om jag kommer ändå upp i så fall. Ja, nej, det är inte förlåt. Ja. Vill du prova att filma lite då med kolla Michael? Ja. Vi kollar in den. Ja. Det tycker jag. Går vi vidare till vinden? Är det inte kvar nu eller? Nej. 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 Du. Du ja. Du. Vet du vad jag tyckte han sa? Typ. Hör du flickan också? Efteråt. Ja, men inte bra. Är det vaktmästaren som är här igen? Kan du göra ett ljud? Är du trött på oss? Ja, en grov röst också. Vi kommer där så här. Bara så där. Vad är det här? Det är mer för någon PT. Jag har inte så mycket där. Ja. Vilka till då? Var någon som står här? Jag tänkte om det är någon naturlig kännare. Kolla upp. Det är list här, va? Ja, list. Den här är ju kollat inte så mycket. Men den här är väldigt svår att få dem att tycka att hon delar också. Ja, den har varit sen. Då är det nästan bättre. Ja, och ger den utslag så där det finns någon mer, då är det ju. Ja. Har vi någon här uppe då? Den var lite mörkare, va? Jo, den blir lite blind när man filmar. Så. Vi vill att vaktmästaren ska komma hit. Benny? Det var som något ljust kom ner så här. Där? Ja. Här uppe så. Filmar du åt det hållet? Ja, jag filmar åt det hållet nästan. Ja, kanske det kan syns. Det var något. Känner ni någonting här eller? Nej, jag känner bra inte. Jag tycker det här känner man faktiskt inte alls lika mycket.
Känner inte du här för att när vi gick runt på kväll? Jo, tidigare på dagen. Ja, men är du mer lugnare nu? Jag tycker fortfarande känns kompakt, men det känner jag inte. Det är någonting? Det här gungade ju för mig förut, men det gungar inte nu. Nej. Jag tycker nu ska det kännas som en övervåning som är slättare överlag. Ja, okej. Men det kanske kommer ut som i vågen. Så nedervåning, då får ni med Joakim eller Erik. Joakim är medial. Så, ja. Så det är ganska intressant. Jag tror att vi titta, så varenda gång säger. Vi ska säga att vi ska gå, ja. Så har den spelat. Varenda gång vi säger att vi ska gå härifrån. Så är det så här, vi ska inte gå. Knappen är på dig och ge oss. Ja. Vi tar och går nu. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Har du något sista att säga? Sätt inte igång några apparater nu. Vad tar vi nu då? Jag tycker vi tar gympasalen, va? Ja. Mm. För det är ganska intressant. Ska vi gå ner lite igång? Mm. Utanför. Det kanske var det som var det som kastades. Ja, det kanske det var faktiskt. Titta. Det är spindel. Ja, det är så här. Lucia-glitter. Lucia-glitter. Det kanske var det som kom ner. Det var en gammal Lucia som var det. Ja. Låt det här. Så då kom jag härifrån. Ner så här. Okej, då är vi i gymnastiksalen. Jag vet inte om det är inbjudet, men det blir bättre landning för att komma in här i alla fall. Okej. Det är faktiskt lite märkligt att man bara kan bli så. Ja. Du hade lite astmatiskt, eller? Ja, det hänger på. Det är förkylnings... Ja. Det är kväll och jävligt, faktiskt. Han brukar jag få. Nej. Det är bara jag och en. Mm. Mm. Du får det inte igen. Vadå, får du ont i ryggen samtidigt? Ja, alltså jävla. Vad känner du? Jag känner mig så här. Ja, jag har en liten. Ja, härifrån och så ner. Ja, exakt. Ja, exakt samma. Här. Grabbarna har ont i ryggen. Men vad är det de brukar säga mellan 3 och 5, va? Ja, det är så mycket man har verkligen lite mer. För jag hade, när vi kom, det var massa som upplevde saker redan då. Ja, ja. När vi stod i köket liksom, och hörde de här tunga stegen här uppe. Ja, det är konstigt. Och spisen. Och spisen. Känner du de andra när de kom in nu, va? Nej. Det var inte så obehagligt. Oj, grönt. Det är så vi tog med oss där. Ja, det var något jag kände. Det var därför jag kände något där. Är det någon? Någon som ligger sig. Kan du gå ännu närmare? Tar du tag i antennen så blir det gul. Kan du gå bort från den där? Kan du gå till den? Kanske det var fel. Så, kom tillbaka nu. Till den röda. Jag har svårt att veta på den nu. Ja. Om den drog när jag kom fram eller om... Klämde bort den där staden.
Ron, han brukar skrämma bort. Ja, direkt när man får något. Så, ja, så fort han får någonting, men nej, men det här är något fel. Och sen så försvinner alla aktiviteter. Vem är du? Mest är det här när man frågar, man får ett svar liksom. Då är det lite bättre. Jag har med fick det. Jag fick det samtidigt. Min börjar fokusera på något konstigt. Kolla här. Kolla här. Nu kommer vi tillbaka igen. Vi vill bara se att det är här. Vi gärna vet att vem som är här. Hörde du det där? Mm. Det är som ett... Ah, så här. Vad heter du? Du. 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 Men är dörren någon donka? Du är där borta. Hon har sett dig i sängen där borta. Längst bort. Ja. Kom igen. Jag är rädd för svinnar om jag slår på den. Vad säger du? Jag är rädd för svinnar om jag slår på den. Kan du sätta dem mitt emot mig? Sängen längst bort. Med ett ljus bakom. Ja, det kan jag göra. Kan du sätta dig längre tid? Och få den att spela länge? Så kan du få den att spela. Tack. Nej, men vi kan väl skifta grejer då. Vi lämnar. Ja, gör det. Lite kontakt fick vi. Ja, det var bra. Ja. Det var det på slut. Ja. Hej, hej. Det var lite roligt, hej. Var det? Ja. Vem brukar vara förtjust där ändå? Ja. Tjena, tjena. Tjena. Jaha, det är skifta då. Jag fick för mig att vi var i där. Grupp 1. Och det säger allt. Vad ska vi se? Lina. Eftersom... Var det här? Det var inte här man fått kontakt med vaktmästaren? Jo. Det var det. Ja. För jag vet en gång tidigare har man fått kontakt med vad de tror är en liten flicka. Här inne i köket? Ja, också. Så då tänkte jag om det är en liten flicka så kanske hon är svårt att nå till inheten. Då kanske man ska hålla en liten läge. Det var bara en tanke. Ja, ja. Ja, hon sa på mig uppe i rummet. Det var väldigt långt ner på handen. Så där nere så sa du måste vara flyktingar. Ja. Fast han vet inte hur om det världen funkar. Hon kanske kan... Lite fler. Ja, ja, det blev inte långt. Hon kanske kan sträcka sig. Ja, som var väldigt liten då. Kul om de här avsåg vi får komma till den där skolan som han pratade om. Vilka skolor? Han pratade om att han jobbar på en skola som du spökar på. Och hans chef inte var synlig. Vad var det? Jävlar, tid...
Där uppe när vi får lira. 05-26-30. Eller ljusgrid där, eller? 26-30. Orbe. Ja, men vart har de skrivit då? Ja, kamera 1. Det tror jag var en insekt alltså, för han gick som en... Han gick väldigt så, eller? Ja, såg du den, eller? Ja, ja. Det är helt sjukt. Jävlar vad den susar förbi. Jag såg den vänster uppe. Vänster upp, alltså 5-05-29-00. Men det var ingen insekt där, va? Nej. Det kändes mycket lättare att sitta här än när du gjorde innan. Mm. Mycket, mycket, mycket lättare. Ja, det är konstigt. Jag känner samma sak. Jättekonstigt. Kan vara så att de fick kontakt där och att den följde med. Ja. Andra gruppen. Men. Om du följde med dem ner, kan du göra något utslag här? Nej, precis. Nej, det, var det är faktiskt sant. Det är faktiskt jättesant. Ja. Jag tänker precis säga, jag börjar skaka i kroppen. Ja, jag, eller min varför skakar jag för? Stickningar i... Sjukt konstigt. De här tre fingrarna är exakt samma känsla som jag var när jag gick in här första gången i rummet idag. Mm. Tre fingrarna här. Känner jag att det känns annorlunda här nu mot när du klev in i rummet? Ja, det gör jag känner liknande. Det är en skiftning. Är du här inne nu? För det är jättegärna göra något utslag på mätarna här. 15. Nej, där var den igen på vägen, tror jag. En insekt, tror du? Nej. Jag tänkte om det är... Där. Vad är det nu då? Det är samma tid. Det är samma tid. Jag tänkte om det är hans IR-ljus och att det reflekterar.
Ja, fast den som kom sen. Nej, inte den. Hur många andra har vi med oss här inne? Kan du säga någon av våra namn? Någon av våra namn? Finns det någonting som du vill sälja oss? Jag ska be Johan faktiskt ta med den här kameran för att jag känner att han är lite bättre än mig på det. En orv. Någon som vill ta över och filma. Nej, jag känner att jag inte är bra på det här. Ja, men gör inte Joakim då? Nej, men han är med i andra gruppen. Vem är du med då? Det är i köket. Ja, men gör inte Lina bara. Men är inte Lina med? Jo, men hon håller på med spiritboxen. Ja, men gör det bara till någon i gruppen. Jaha, ni vill inte. Nej, jag vill inte. Jaha, de är mys. Ni myser. Har ni godis där? Nej, jag kan inte. Nej, jag har varit utkastad. De myser där inne. Filma. Är det några som vill filma? Han filmar det här. Va? Jag kan hålla i kameran. Ja. Vad hände? Han bryter till på en. Jag känner att det är någonting här. Kom här, vad är det? Just det, vad sa man? Aha, man kanske. Nu har du sövrigt här. Kom och ta på den här hållaren, den här lampan. Det går nära här. Det är lite farligt. Hej då. Det är bra. Hej då. Va? Jag tycker att det är så här hejdå. Ja, men EMF:en går väl igång för att den andra går igång? Ja. Men nu då? Så är det. Åh, jävlar! Shit, jo! Men va? Jag ska inte sitta här då. Jättebra! Gillar du Gunnel, den här dockan? Är det tjejen som är här? Flickan? Får jag sätta mig där? Då sätter jag mig här. Nu händer inget. Oh. Men det kan ju vara... Du får inte vara för nära. Nej. Men du var inte så nära. Nej. Men det är snarare din tröja. Ja, den där går ju på statiskt. Nej. Nej. Och så här uppe. Det är en sån här... Där. Ja. Alltså, nej, ja. Det är ju jätteskult. Jävligt konstigt. Jag vet inte. Tror jag filmar det. Morning.
Var det någon här? Ja, det är därifrån. Jaha. Bakom här, det var därför du vände, Ja, ja, men jag tyckte det lät som därifrån. Ja, du vände dig dit först, bort dit och kolla. Gjorde jag? Och det var därför jag reagerade. Jag står ju så och så tittar jag samtidigt som dig. Så du måste uppfatta samma. Ja, vi är här. Du kan ge dig dumpa så här. Ja. Du är inte större då, va? Vad fan? Jag gick in till de andra. Jag tappade bort min grupp. De började skratta. Ja. Vill ni till Jumpasalen? Eller vill du vara här? Nej, det var så lugnt. Ja, jättelugnt. Vi går till Jumpasalen. Var det här? Ja, där vill jag inte... Här vill inte du gå in. Nej, det här jag får stickningar i ansiktet. Fan. Ja, vi börjar med en gång där. Gå in här. Varför får jag inte vara här? Det är lite... Ja, det är det här. Det bara sticker i mitt ansikte så här. Ja. Om det är statiskt eller där. Det är typ känt nästan som så här lite såna här elektriska impulser så här. Ja. Nej, det är... Det känns inte bra. Nej, det gör det inte. Är det någon här så får du jättegärna sparka till den här bollen. Så den rullar iväg. Eller också kan du ta antingen på de här gröna som vi håller i händerna. Eller också på den där antennen och piper. Då vet jag att du är här. Och fokus på det. Ja, det gör jag inte. Filma de andra. Jag trodde det var någon. Skum känsla. Där är hörnet, ja. Ja, men jag trodde att det var någon av oss som var där. Ja, var. Ja. Han var där. Men inte nu. Nej. Det var läskigt. Ja, det var läskigt. Kändes så här nästan som att någon var där. Det är skumt, man har ju inte öppnat ljud när vi har pall nu, eller? Var det det? Nej. Vad var det så? Vänster nere. Mm. 05 56 45. Är det någon som har känslor inne? Nej, det var det. Ni andra har känslor inne. Jag känner ingenting just nu här. När vi var i köket, jag tyckte hon, när vi hade spelat boxen en gång, så tyckte jag hon gav mer respons på dina svar, på dina frågor än mina. Mina? Ja. Okej. Okay. Det var bara en känsla jag fick. Ja. Och då kan kanske köra igång den igen, så kanske det är bättre att du ställer frågorna. Mm. För det kan ju vara så att det är mer connection. Ja, så kan det vara. Men ska jag köra igång den här idag? Men att du är mycket över det. Vad säger du? Då ställer jag frågan hur många vi har. Ja. Fem fick du börja till att räkna på bestämningen. Ja, så fick ni fem? Ja. När jag gick iväg? Ja. Ja, vad kul. Ja, vad går det? Någon smart att testa spiritboxen här inne också. Sen det. Det kan ju vara att den inte personen eller anden eller inte uppskatta mig och svara då när jag gick iväg. Han är inte andra. Hur många andra finns det i det här rummet? Som energierna typ har följt med eller försvunnit. Alltså, undrar vad de fick här uppe. Mm. Ja, de antagligen gick de med där. Det kan vara så. Så har det ju varit många gånger när vi har varit iväg på spökhögt att ena gruppen inte får mycket alls och den andra får massor. Mm. Det är ju jävligt skumt. Och de har tjejer. Ja.
Precis. Det var väl populärt va? Här ja. Mm. Ska vi prova att gå upp till vinden och med lite grejer? Ja, det gör vi. Så jag, kanske man kan gå ner hit sen igen. Det är väl inget illa. Spännande faktiskt. Vi fick ju någon sån rök som kommer igång och som vänder. Johan, skriv upp dig. 06-44-10. Ni gör ett ljud där uppifrån. Kan du göra det igen? Wow! Tack! Eller är det batteri? Nej. Kan du backa undan den? Tack! Tackar! Då var det ljudet jag hörde där och jag bara rosa så. Kan du gå fram till den igen? Den röda lampan och ta på antennen. Om inte, välkomna upp på vinden, visa det. Jag hörde inte på den på. Ja, jag hörde inte. Nej, jag gick bort. Jag gick bort också. Nej. Bra. Det är fan mått där uppe, vet du. För grejen är... Min son såg ju mått där. Jag hörde en knackning där, eller en knäppning där uppe. Och då gick jag in på den direkt. Det tog liksom en halv sekund. Ja. Åh, fan. Jag tycker mig... Alltså, jag tycker jag känner att det är någon som står och tittar. Jag är sur. Rätt framför dig, Matti. Om du ställer dig här som jag står nu, så känns det som att det är någon som står där. Ja, det gör det. Det har serat. Det ser jag ju nu. Usch. Ser du eller? Ja, det känns verkligen så. Vad var det? Är det något? Myset. Hörde du? Ja. Är det någon? Tappa allt in igen. Oh, jävlar! Vad var det? Det var någon som gick ju. Ja, jag hörde också det. Är det någon här uppe? Nej, vad är det där? Va? Vad är det där? Det röda där. Ja, jag ser det. Vad är det där för något? Vilken jävla lampa? Det är ingen lampa. Nej, fy fan, vad är det för något? Det är ju granskula. Jaha. Åh, oh, herregud. Jag bara, vad är det där? Fan, vad är det där? Åh, fan. Men det känns som att det är någon som står. Men vi måste upp där. Jaha. Då är vi tillbaka här i köket. Var det inte här spisen sattes på? Jo, båda två. Först den här, och sen tar de att den gick på med. Ja. Kan du göra det nu när vi är här? Slå på spisen. Mm. Va? Vad händer? Ser ingen. Oj, hörde ni? Nej. Där, rakt in där. Rakt in där, ja. Det var en knackning. Kan du göra det ljudet en gång till? Rakt in där. Och nu lyser med lampan. Kan du säga ditt namn till oss? Ja. Ja. Hej! Finns vaktmästaren här uppe? Det där var ju vidrigt. Det har jag aldrig hört förr. Fan. Det var sjukt läskigt. Vad var det för röst? Ja. Det lät som någon väste. Det lät sig som. Men det var en kvist. Nej. Men du. Vad heter du? Alex. Var det Alex? Vad tyckte du? Ja, det lät som det. Är det Alex vi pratar med? Här. Jag känner nya kroggen där uppifrån. Ja, men det är... Konstant. Hela tiden. Jag skojar inte alltså. Det är precis... Ja. Precis här.
Ja. Konstiga jävla ljud alltså. Ja. Vad är det där? Vad händer nu? Ja, bara sluta. Va? Fast den lyser. Va? Nej, den är igång. Jag lyser lyser, men vet du, jag har inte rört någonting. Kan du säga något? Hallå? Nej, vad händer? Vad händer med det? Vad är det frågan om? Ja, jag tänkte. Jag ser men... inget. Varför går alla grejer... beter sig... Såg du? Nej, men vad var det som lät? Ja, men jag hörde ut knackningen. Eller var det vi som rörde nej, oss? Nej, nej, alla stod ju still. Ja, ja, ja. Det var ju hårt. Alla stod ju still och innan det, innan jag... Jag tyckte det lät som det här ljudet, ja. Man rör sig. Ja. Är du där uppe nu? Ja, det tyckte jag också. Men ja, men det kan inte varit vi. Nej. Nej, nej det kan, jag trodde det var helt, det var helt säkert att det var vi. Det låter som att man är någon plus igår. Ja, alltså, flytta, ja. Alltså, ja. Så hastigt. Ja, precis. Men det kan inte varit vi, tror jag. Nej, men alltså... Men sen är det väl inte så kold där uppe? Det går inte. Nej, det är det i och för sig inte. Det är ju sånt... Det går ju inte. Det är ju sånt sandliknande... Ska vi alla här uppe nu, eller? Mm. Fyra spelare då? Vilka spelar? Kör ni? Eller, vilka vill? Jag måste prova. Ja, det är klart. Och nu ska ni en eller två fingrar på den här markören. Hålla jättelätt. Nu vill vi att ni pratar med oss i spelet. Och vi brukar dra igång det med en ramsa. Man ska försöka komma in i en trans. Nej, du ska försöka komma in i en trans. När du är inne i transen, då okay. Slutar man. Okay. Så säg... We gather here. Finns det någon som vill spela det här spelet med oss? Utan vila lite. Ja, han slutar om. Men jag avslutar och stannar kvar i spelet. Hej då. Hej då. Aj! Kände du någonting eller? Det rör ju på så lite. Ja, precis. Precis när vi började var det mest. Ja. Det stötet. Ja. Ja. Sen la det liksom av. Ja. Men man får köra några gånger. Sen, ja. Man kan köra kanske mer in i trans i början. Mm. Om det är något sånt. Jag fick sån jävla kram. Alltså. Ja. Ja, jag blev distraherad. Det känns som att det stod någon här. Mm. Jag vet inte. Mellan dig och mig precis. Men ett tag så känns det som att hela bordet så här snurrar. Ja, så här. Och lite, så här. Lite vågigt så här. Malte, den är med F-mätare i en utslag om du gnider mot bordet eller sätter till bordet eller sådär. Nej. Den var utslag tre gånger. Den? Ja, jag åkte upp till två prickar, sen jag åkte upp till tre, sen senare för taget gick upp till tre. Jag såg det. Va? Mm. Ja, jag blundar med sig, jag vet inte. Ja, jag har tänkt. Nu får du ge svar i Ouija-bordet, om det finns någon här. Gärna so-so. Nej. Mamma kan vara. Mamma? Mamma tycker det. Nej. Eller så ger du utslag på alla våra instrument. Ouija är här. Finns det någon här som vill spela med oss? Nu står det helt blickstilla. Mm. Ja. Vi vill avsluta. Tack för att vi fick spela. Stanna i brädet. Hej då. Tack så mycket. Skumt. Känner ni någonting? Ingenting. Inte som första gången. Det är märkligt. Mm. Och något på Joakim här. Kan du gå på instrumenten här också på brädet? Är det för kameran eller? Nu gick den fan på den. Ja, just till det. Det var inte den här är den som... Vi stängde av den som var på. Tack så mycket. Kan du göra det igen? Jag pekar mot den, Joakim. Om vi lägger... Gå till ringen nu så blir vi jätteglada.
går det? Ja, vi sa... Eller, vad fan sa jag? Han fick en sån här stickande i huvudet. Okej. Och då bad vi den gå på några instrument och då började han blinka. Jaha. Det var helt konstigt. Bara ett eller? Ja, det var två pluppar eller något sånt där. Mm. Och så har jag försökt att be den att komma till den där, men då gjorde den inte det. Det var här jag blev behörd. Ja, det var där? Ja, jag sträckte in handen så här och här så här. Var det här vi fick på EMF-en eller var det andra rummet? Det här när jag har sagt att det har varit något. Ja. Ja, det var det här. Och jag med dumme sträckte in handen här. Och så var det som någon som smekte till så här. Det var inte... Ja, jäklar. Ja, det var ju lite obehagligt med att jag inte var beredd på det. Men blir du inte glad när du blir berörd? Jo, det är ju kul på ett sätt och vis. Men ändå så blir man lite... Ja, vi är super. Jag har blivit berörd en gång. Det är fantastiskt. Fantastiskt. Ja, men då vet man ju att det är ju bara du själv som upplever det. Ja, jag menar ju. Det är liksom så. Jag skulle egentligen bli glad om det kunde visa så här då. Ja, fast egentligen inte. För instrumenten är ju liksom... Det är ju bättre om man liksom får en känsla. Ja. Eller hör en röst eller... Ser någonting eller blir berörd. Ja, instrumenten är ju bara liksom ett... Ja, tycker jag liksom att ibland så går det igång hela tiden. Men man vet ju inte vad det är egentligen. Nej, så det är svårt att... Nej, egentligen inte. Då kör vi runt om tre. Ja. In vi här. Ja, men nu. Är din ålder oändlig? M. Ja. Jag säger inte att jag vet. Ja. Okej. Okay, mamma. Nu kör jag. Ja. Ja. Nu är jag demonen här. Kul. Jag mår lite halvdåligt faktiskt. Utanför, men när jag... X. Nu kör han ju bara. Fy fan vad märkligt. Ja. Men jag ser folk. Mellan och så. Men ni kanske ska avsluta med... Ja, jag tror vi avslutar. Mm. Jag avslutar. Och tackar, och du får stanna i spelet. Och sen så säger vi hej då. Hej då. Vad kul att den började åka. Ja. Hur kändes det? Kände du någonting? Ja, det var lite så här halvsnurrigt. Ja, visst blev det? Bara lite yr. Jag börjar må lite dåligt. Jag mådde illa. Mådde du dåligt också? Ja. Ja. Jag kände det bara snurra till. Ja, precis. Det var första gången jag mådde lite dåligt när jag körde. Men det var typ B hela tiden. B och V och sånt där. Jag vet inte. Ja, det ser svårt ut. Den ville väl ingenting. Ni frågar. Ville ingenting, men vill fortsätta spela. Ja. Det var som när lekte med oss. Den ville lura in någonting. Ja, vi lekte med den, va? Det var ju den där Jonas lekte. Ja, du vill ju avsluta görtidigt. Ja, men det var att jag kände att det här var... Ja. Det var därför jag tog upp det. Ja, men då tänkte jag, vi spelar vidare. Så då har jag tagit upp det i alla fall. Ja.
Ser man ett kors som skyddar sig som under bordet mot på det. Har du ett kors på det? Ja. Ja, ja. Men ja. Det här grejen att vara i förra... Jag tror att avslutar man ordentligt och allting så finns det inte möjlighet för den att komma ur spelet. Vi får hoppas det. Men hoppas att det händer lite nu då. Ja, förra gången vi spelade, då bad jag om beskydd innan. Men den här gången glömde jag bort det. Det var där, för vi avslutade det. Ja, jag drar. Förklara själva. Ja, men det var någon av de här gick ju... Den... Det är flera sådana gånger. Den där är fönstren, när ni ställde frågor så ändrar den färg från blå till grön. Den? Ja. Den här? Då måste man väl... Blå till grön, och ofta var det när det kom någon fråga. Va? Mm-hmm. Ja, den ska ju inte ändra färg. Ja, det var häftigt. Den gick över till grönt. Ja. Väldigt häftigt. Och sen när den gick över till blått igen, då... Mm. Då kom det en signal därifrån. Mm. Jaha. Men den ska ju bara, ifall det blir så här fram och tillbaka på den så blir det som sträck i den där. Ja, det är ändå färg. Ja. Det var det stora stål också. Ja. Ja. Ja, vad häftig. Mm. Och då börjar... Nej, först lyfter han bara blått. Ja. Det händer ingenting. Sen när det börjar hända grejer, då börjar den ändra så... Ja, jag blev illamående lite. Yr. Ja. Jag med. Mm. Och Johan. Det är bara liksom... Det är bara svartna till. Mm. Ja, men det tar energi ja, sådär. Nästan som man känner sig över när man är riktigt full. Ja, ja. Precis. Lite... Ja, precis. När man har fått nog. Precis. Du vill prata med det som var i spelet. Vad heter du? Hjälpte för mig. Vad är hjälpte första versiktet? Var det mamma som var i Ouija-bordet? Säg mamma. Säg så. Ska du komma till Mattis rum? Ska du sova med Matti ikväll? Jag tycker nästan att tjejerna borde gå iväg själva med nu. De fick ju så jättemycket förut. När det var bara tjejer. Vi skickar upp alla brudar. Så får de. Ja, så går vi ner. Vad tycker du? Nu tog vi henne på ryggen som det vinner. Ja, men det är ganska skönt. Det är mysigt. Ja. Fan, jag måste gå Ouija-kurs. Det är ingen hyfs på brödet. Nej. Prata i munnen. Vi får ta och spöka ut den där mamman därifrån. Så vi kan få kontakt med någon annan någon gång. Ja, släpper ut den bara. Nej, för tusan. Alla tjejer borde gå upp och köra spritbox. Ja. Vilka alla tjejer tänkte jag säga? Vi tre. Ja, men ni tre. Ja. Och Jonas kanske. Stäng inne på vinden. Ja. Passa in i den. Jonas ska filma. Nej, inga killar. In i den. Jonas ska filma. Nej, inga killar. In i den. Jonas ska filma. Nej, inga killar. Jonas. Hon är inte bara killar. Sitter vi killarna? Bara för att jag hade klänning på mig typ 10 minuter. Ja, men det var för att ja. Du gick ju och släppa på den där klänningen för timmen. Ja, men vad är det för din skull? Det är planerat. Ja. Den har vi sett spökungen röd. Ja, det är det. Oj. Det här kan gå i klänningen vecka. Men har vi lite utrustning där? Ja, det ligger massa EMF och sen en spritbox. Jag tror det är en kamera där uppe också. Ja.
Okej. Okay. Ja, bra. Då jag kör vi. Försök få kontakt med vaktmästaren. Vad heter du? Matti. Ja, var det Matti? Den sa Matti. Vill du prata med Matti? Nu kör den. Vill du prata med Matti? Vill du prata med Matti? Är du där borta vid Lina och Michaela? Vad heter du? Är det Annika? Vill du inte prata med oss? Du går ut och sätter dig i korridoren. Mm. Det var så vi gjorde sist. Okej. Okay. Vi sätter den på den på bordet. Där. Nu startar den. Mm. Så. Nu har du lite att leka med här inne. Så vi går ut då. Vi sätter oss här i korridoren. Ropa ditt namn så vi hör vad du heter. Kan du ta på den här bredvid mig? Ta på den bredvid mig. Ta på den. Du kan. Du kan ta energi från oss. Visa var du är någonstans. Kan du vara mer tydlig? Är du här? Kan du visa där då? Någonstans? Nätet så. Någonstans? Kanske på vinden. Är du på vinden? Du kommer en oib. Va? En oib. En oib. Mm. Vad läskigt att den där dörren är öppen, tycker jag. Ja, det var ganska läskigt där, kan jag säga. Det är kallt. Ja. Vill du säga något? Jag ser inte så så mycket, liksom. Lägga. Jag försöker skriva.
jag får se dunka där borta. Det har inga apparater här. Nej, det har ingenting. Kan du göra det dunket en gång till där uppe? Exakt som nästan där. Och hur kan du göra det? För det är inne i betongen där. Exakt samma ljud. Mm. Hur kan du göra samma ljud där? För det är inne i betongen där. Jag ser att hjulet var precis över oss. Hör du här med mig? Va? Det hör också. Mm. Hör du nu? Kan du dunka där uppe en gång till? Jag har fått igenom min morfar flera gånger när vi har varit ute. Visst? Ja. Så då i spiritboxen? Nej, på mätaren har han svarat mig inom den. Jaha. Fast det är ju bara nice. Ja. Mm. Eller hur? Och det är samma med min moster, eller min kusin. Hon känner likadant. Det är bara jag och hon som känner honom. Okay. Och som känner av att han är där. Mm. Att han är med oss. Mm. Var det länge sedan han gick bort? 95. Ja, det... Och jag var med, jag var bara 7, och jag var 7-8 år. Mm. Och han, jag fick aldrig träffa honom, jag fick aldrig säga hej då. Jag vet inte, jag var inte gammal. Nej. Men jag tror det är det. Jag frågade ju bara på skoj hemma. Jag bara, morfar, är du här nu? Och då satt jag och kollade fotboll på tvn och då gick den upp. Mm. Och så sa jag det. Jag bara, jag vet morfar att det inte är ditt favoritlag som spelar utan det är Häcken liksom. Mm. Och så försvann det. Och så triggade jag honom lite så sa jag det. Jag bara, men du håller ju på ÖIS vet jag. Och de är inte lika bra som Häcken och då gick den upp på rött. Mm. Så han svarade mig på den och så... Men han är med mig hela tiden så han får jättegärna komma hit om han har möjlighet. Vad heter han? Sören. Morfar, om du är här så får du jättegärna komma. Jag tror man står, det känns som det gungar eller någonting. Rör sig golvet. Det är inte så... Det är inte den första som sagt. Stabilt. Nej, men det måste vara hela byggnaden som rör sig lite, eller? Jag ska... Vad är det? Jag fast det var någon som sa det ändå. Mm, vadå? Men jag var ett spöke. Varför ska jag hålla till på en vind när jag kan vara nere på en mysig fåtölj? Jag ska inte förstöra dig. Nej. Nej, du har varit här som spök. Jag har varit här med. Va? Det är ett skit nu allihop. Ja. Suttit i bastun. Jag vrider på bastun. Ja. Ja, men att de vrider på spisen är ju jättekonstigt. Mm. Två olika. Men hur kunde de höra fotsteg där borta när vinden inte sträcker sig längre hit? Ja, jag vet inte. Det kanske inte har sett ut så här tidigare. Det var väl det som... Ja, det kan ju vara energiminne. Mm. Ja, för nu är det ju bara packmat i Elsa. Ja, man kan gå där uppe i alla fall. Ja, det är ju samma som det är bort. Ja. Isolationsgrej. Ja, det kan ju vara tillräckligt efteråt. Ja. Gör ett ljud. Så det är någonting med det jävla hörnet här eller? Visst är det här? Alltid... Känner du det här eller? Ja, det har alltid varit här. Men sätt rampodden där. Vi har haft den där. Vi tog den därifrån. Men du vet, jag sitter bara liksom... Alltså det finns massa ställen här du kan titta på.
Men jag sitter och stirrar rätt in i det hörnet. Vi har alltid dragit oss till det här. Jag sitter i hörnet. Vi kan ju stanna på golvet där nere. Hur kan det vara varmt den här sängen? Det är den. Nej. Om man kontrar där jag sitter nu, här är det jättekallt. Fast här är det varmare på något sätt. Om du känner här. Och så känner du här. Men har du suttit där? Ja, inte på den sidan. Här är det ju varmt. Jag sitter ju här. Men det är inte varmt. Nej, känner du denna sängen här? Känner du eller? Ja, här är det iskallt. Ja, här är det pissekallt. Gud, det är varmt där. Jag säger ju det. Det är som om man har suttit där. Mm. Gud. Vad gör du? Seriöst. Men det här också. Hej. Jaha, du var inte kameran. Ja. Ja, det var märkligt. Men vad gillar den här sängen? Det är kallt. Alltså hela jävla sängen här gungar ju. Det är ett bra tecken. Alltså min kropp, alltså jag sitter ju lite framåtlutad. Mm. Men det känns som att här vid rumpan så åker den upp så här. Okej. Okay. Så. Fast det är jättelätt. Mm. Får jag sitta här i sängen? Eller tog jag din säng? Gör ett utslag på någon av mätarna här så att jag får sitta här. Vad hände? Helvete. Det var ju fan någon som prasslar bakom mig. Uff, det var fan äckligt alltså. Det där måste vi ha fått på övervakningskameran. När jag flyr, alltså... Ja. Den är ju riktad hit. Ja. Fan vad äckligt, det var någon typ sån här. Typ så här. Krafs. Okay. Det krafsar. Men det ser ut som någon har lekat i sängen där. Om du kollar längst in i hörnet. Det var där jag kände, eller hörde krafset. Mm. Madrassen är lite upphöjd längst in i hörnet. Det är svårt att se nu. Ja. Har du en lampa på dig, Peter? Mm. Det borde lösa. Ser du där? Ja. Längst in i hörnet. Ja. Det var där jag märkte kraftset. Lägg den här till. Nej, det var det som var så konstigt. Har du hört några sådana här knackningar? Jag har inte varit här och kört någonting. Nej, det var det. Nej. Men någon annan som har varit här. Ja. Vi hörde ju någonting som lät som någon flöjt åt det här hållet. En flöjt? Ja. Okay. En flöjt? Ja, men alltså, vi visste inte, det lät som en flöjt eller om det var... Aha. Deras däckare. Sen när vi stod där ute så hörde vi en kvinnoröst här ute. Ja just det, det sa ju Stefan ja. Det var jag och Amis i skräck när vi satt där i soffan. Jaha. Fan var det där, men vi gick aldrig och kollade. Nej, det var... Ja men det kom liksom en sån här... Om det finns någon här, kan du ta på den där röda lampan som satt ut där? Ja, men visst har det varit så idag? Varenda grej har typ så här slutat fungera. Bara en drog och förbi.
Ja, precis. Bara när jag går förbi. Allt jag har hållit i så bara, nej, slutar. PM-en funkar inte ens på mig. Det var helt sjukt. Det var jävligt märkligt. Så fort jag ställer mig framför så spelar den inte. Misato är här. Oh, jävlar. Det är sån här knapp. Åh, oh, fy fan. Vad är det? Om det var någon som knäppte där ute, kan du ta på den här röda grejen? Vad skulle den här kunna vara? Någon ljudgrej, tack. Nej. Nu är det gärna ljud igen. Det lät som om något gick där. Knaket typ i våldemot. Men jag tror ju inte vi provade den. Nej, förra gången vi var här. Det är liksom stengolv. Jag funderar på om vad är det? Här är i och för sig en kyl. Ja, det kanske kan. Ja, den är igång. Ja, där. En frysare. Ja, den är knappt. Den där knappen. Men om vi står här så kommer vi höra. Mm. Det var väl här vi fick när någon, som att någon gick på den där mattan, va? Ja. Mm. Ja, fan med. Men vi stod still. Ja, fick ni det förut med? Här? Här, ja. Idag? Visst, ja. Vi stod här. Stod helt stilla. Ja. Det var precis som någon gick på den mattan. Jaha. Det har vi fortfarande. Ja, jag tror vi fick den när vi var hemma. Alltså inte idag utan då sist vi var här. Mm. Jag vet inte. Kom till oss. Visa dig. Kan ju ha varit frysen. Ja. Men den borde låta igen. Kommer låta den när vi går hit igen. Det var inte som förut när vi fick svar. Så jag säger knacka så knacka. Ja, just det. Det blir att små till. Vad är klockan? Jag vet inte. Det är snart emot till något. Mm. Det var ju för sig jävligt sjukt om det typ. Börja hända allting igen. Det är så klockstyrt liksom. Mm, det kommer ju jävligt märkligt. Man vet också inte. Nej. Eller annars för de sommar- och vintertid. Nej. Ja, just det. Ja. När var vi här? Februari. Februari, ja, det är vintertid. Den här är sommartid. Och då ställer man ju tillbaka. Så det blir alltså fyra då. Nej, fan, säg inte så det. Säg inte. Ja, du lägger oss. Vet du vad det står på en toalett där nere? Nej. WC7. Dubbel. Ja, det var ju WC som kom och sen nummer 7. Ja, ja. Kan de ha tagit liv oss på den toan? Ja, jag går in och luktar först. Ja, men det är sant. Det är det här, WC7. Men vad ska jag göra det där? Det är ju skitigt där. Ja. Det är som ett obehagligt. Mina lukter. Nej, det är så till vänster så står det WC på dörren. WC, jaha. Du fick en widgetboard. Ja, det fick vi kanske. Ja. I alla fall WC. Ja, men du står bara och kollar lite om vi får kontakt. Kanske är... Det luktar. Ja. Det är nog så. Vi fick WC7 på. Du luktar inte gott. Gå in där och sitta. Fy fan. Något som är frisk luft. Stäng dörren efter det. Nej, sista chansen. Vi vill inte stå i lukten. Blinka på de där. Så skickar vi in ju folk. Ja, jag känner det. Om ni ger utslag. Han kanske sitter kvar där än. Din går också igång. Ja, kolla den också. Va? Och så bara försvann. Det ska inte finnas... Va? Ja, men nu är vi på två. Det ska inte finnas en mark för ett bord. Men, hallå, var det inte så sist? Jo, det var inte. När vi hade kört Ouija, ja. Det var vid en plats där det gick igång, sen efteråt.
Var det inte så, Jonas? Att den reagerar konstant sen på en plats bara. Ja. Men det är ju intelligent det där. Jo, säger han. Va? Där fick ju du. Ja, okej. Vad fan? Vad? Hon försöker hämpa det här ingenting. Eller hur? Ja. Nu gick den också. Ja, nu går den i gång. Liksom. Två. Ja. Så är det. Ja, så är det. Fan, nu går den fullt och den inte. Va? Nej, jag åker hem. Kolla. Jag börjar. Nej. Jag ska sluta peta på sånt. Du börjar förklara försvinna. Ja, den börjar när jag tog bort handen från. Det tycker jag om. Vi kollar flytta bordet, om det är bordet liksom. Flytta bordet, om det är bordet. Åh! Nu börjar Gunnar hålla på. Börjar Gunnar? Jag gillar inte honom. Jävlar, vad är det för Gunnar med? Fullt! Gunnar, nu blir hon arg. Såg du? Ja. Jag låter inte att sova där. Vad fan hände där? Både ögon och... Alltså helt fullt. Bra, igen. Ja, men det är nu hon är nära dig. Men nu börjar jag med såna där. Har vi gjort något med det här bordet nu? Det är Widget som ute. Vi måste spela igen och släppa ut något. Ja. Den ger utslag i hårten. Vilken har du? Det säger jag, jävlar. Ja. Fullt. Det är ju nästan fullt. Vad fan är det nu den här håller på? Trixar. Men Lina har massor. Vad är det för strålning? Men Lina var den ner med. De bara hade den på sig så passade. Mm, alla fyra. Ja. Du tog också. Det är ju väl. Det ska inte. Ja. Jag fick också. Kan du spela på den där speldosan igen? Vem det nu var? En gång bara. Oj. Bra det. Mm, sjukt. Va? Fortsätt. Är det där bredvid Lina kanske? Ta din EMF-mätare Lina på andra sidan. Den har varit tyst. Innan jag sa oss. Kan du spela längre på den där? Du behöver inte vara rädd för den. Om du ställer dig framför den ganska nära så kommer den spela massor. Eller så går du till någon av röda lamporna här. Eller är det lärarinna som har jobbat här kanske? Kan du spela? Oj, oj, oj. Oj, fullt. Jävlar. Titta Nina. Är du hos Lina? Vad händer? Följer du med Lina? Spela där borta. Kom med något hem. Ja, kan lämna kvar här. Och det var bra. Ska du sova med Lina i natt? Matti. Ja, så där har de gjort mot mig. Kan du spela lite längre på den här spelen? Nu fullt på Linas scen. Vad sjukt. Och sen försvinner det. Sen gick den tillbaka dit bort. Ja. Det är det som jag sagt, den här vaktmästarna som var i köket och där. Så, gillar ju tjejerna. Så det känns som att det är så att han rör sig fort liksom. Vad hände? I trappan där nere. Va? Då löser han på två. Jag har inte, den flyst alls i den trappan. Och sen blåste det så iskallt på min arm. Så. Och det var just, jag gick upp så på slocknaden. Gick jag ner i slocknaden, jag testade kablarna. Ja. Ingenting. Men just där jag vid de trappstegen. Jag löste på två pluttar. Jag fick också upp den här trappen när jag gick igenom det. Och där har jag ju gått med de här flera gånger. Jag har inte hänt någonting. Det kanske är något av den trappen. Någon jäkla menar jag. Ola kommer in. Matti. Ja. Jävlar. Fullt igen. Det är verkligen hos dig, Lina. Mm. Du är inte på någon annan. Vad vill du säga mig? Den här plingar det. Nu går den spela igen. Den, jag vill inte vara där. Mm. Nej, jag fick kalla på den här. Bara pressa så hårt. Det är något i den sängen. I mellan sängen där? Ja, ja. Det passar rätt. Det passar. Oj, dockan plus den.
Din EMF, Lina. De vill väl få mig när det är. Jävlar. Fy fan, obehagligt. Börjar det spöka för oss här nu? Kan du ta på de röda lamporna med? Ta på den här istället, inte på mig. Fan, äckligt. Kan du gå fram till Lina igen? Mm. Ja, direkt. Här. Fullt. Bordet. På Lina. Ja. Var är bordet? Närmaste K2. Och där. Den har kommit och gått och då. Mm. Känns som att det börjar komma lite, eller? Fan, börjar hända saker nu, eller? Vad sa du? Sommartid och vintertid? Så det är klockan 4, alltså? 4. Ja. Det är egentligen 3 då. Eller så går det till Lina igen här. Gör den här rött igen här. Åh, jävlar. Den var bra. Vad sjukt. Helt rött också, Max. Ganska länge. Bra gjort. Den var bra. Bra jobbat. Det går inte förklara. Nej, den var så. Kan du hoppa till Mattis mätare? Jävlar vad han håller på. Och det är inte, det är bara den. Gå till den här då. Hoppa till Mattis mätare. Vad händer om du är nära? Om du går nära Elina, tänker jag. Inget. Ingenting. Det är också konstigt. Kan du gå till Lina igen då? Ja, det gjorde den. Direkt fullt. Det går ju inte fan förklara. Just när jag säger gå till Lina. Ja. Varför går det bara till henne? Bara sådär. Och bara den mätaren. Ja. Det är snabbheten för det. Och det är bara den husen. Ja, det är sjukt snabbt. Bordet. Kanske vi får vara Lina. Jonas kanske vill ha. Oj, knallrött. Vad är det som ligger på bordet? Vad sa du? Brännen där i utkanten. Ja, men det blir någon som kommer emot bordet lite grann. Jag får en EMF på bordet. Det är bara vi kvar som vaknar. Jag tror det var det. Nej, jag ligger ner och kollar på övervakningen. Vem är det mer då? Men Mikaela, vad är det nu? Jag sitter inne. Jag fick med en brand där. Jonas hoppade ut. Ja, jag var inte riktigt beredd på det. Ja, vi kan bli rädd idag. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Jag tycker PM-ben beter sig lite konstigt. För att lita på den. Jag blir lite fundersam. Så jävla ont jag gick när jag gick ut och var in härifrån. Är du hos mig nu? Ja. Den är ute hela tiden. Jajamän. Och på bordet. Mm. Så du får nu sätta att du har åkat lite, eller? Nej, jag är inte själv här. Ja? Nej, jag sitter inte själv. Nej. Jag börjar med det. Ska ni gå ner? Ja, tack. Ja. Tack för att vi fick prata och tog med dig. Tack, tack. Kolla. Ja, jag ser det. Tunk, tunk, tunk. Vad fan? Hur kan det komma så många helt plötsligt? Ja, det tänkte jag också. Ja. Så där såg det ut precis när jag hade avslutat kuggabordet. Ja. Alltså hur fan kan du... Det ser ut som det snöar liksom. Ja. Jag ska skriva upp den till 10.54. Var det då när det hette spök och pök? Ja, för då var det. Ja. Det var ju 2000... Fan, var det 2012 tror jag vi skapade. Fan vad bra. Spök och pök. Men då filmade vi ju inget. Vi åkte bara runt på nätterna typ. På fyllan. Ja, kolla den där vita.
Jävlar var det. Ja, det var ju riktigt skarpt. 11, 40 och 5, 40. Det är väldigt lös i om den där. Går in i kameran? Den var lite skum. Ja. Kamera 1 eller? 11. Nej, kamera 3 blev det. 3. Ja, hur morgon den efter här då? Va? Jo då, för fan. Inte mycket sömn inte. Är det så här? Ja, vi har varit vakna hela tiden. Ja, alltså, men i det här som kallas likrummet. Nattens överlevare. Är det så bra? Nej, nu jobbar du vaken. Vad sa du? Ja, ni har väl vaknat också? Nej. Jag har varit vaken. Ja, det syns. Det har hänt en hel del. Ja, det har hänt en hel del. Ja. Riktiga spökjägare, de sover inte. Nej. Eller de sover med ett öga öppet. Jag såg det. Jag har varit här utanför. Han satt bara spontant den här PMB:n på fönsterbrädan där. Och den har gått galet. Och vi förmodar att det är den lilla flickan. För du frågade ju då. Om jag frågade. För det första så flyttade vi PMB:n in till köket igen. Sen när jag flyttade tillbaka det så ligger det ett löv uppe på fönsterbrädan. Ja. Den ligger kvar där. Ja, det var inte där. Det var inte när jag flyttade det i morse. Var kommer ett löv ifrån? Jag har ingen aning var det lövet kommer ifrån. Ligger jag fall. Och så sen då så frågade jag så här, var det du som flyttade lövet? Och la det där. Bing, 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 bing. Så började han spela igen. Så antagligen var det flickan som var där. Coolt. Ja, så det var nice. Ja, den har ju gått bananas. Ja, den, jag satte den bara spontant här. Ja. Mm. Det verkar som att förmodligen vaktmästaren har varit elak emot den här. För rätt nog var knäppt tyst. Då sa han så här, är det vaktmästaren som har varit dum eller liksom så här och skrämt dig? Då svarade hon ju på, bling, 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 bling. Och sen försvann väl han då. Då kom hon tillbaka. Och då när jag fick med henne, när jag hade varit här ute och backade. Och sa, kom, kom. Och där gick bananas den här. Gud, vad knottigt. Det är som att han rör på sig. Ja. För eller var det Steffen, de har ju fått den att spela här ute. Ja. Och då måste ju vaktmästaren inte ha varit där. Ja, så han har ju rör ju på sig och då flyttar hon väl på sig antagligen. Hon går runt där och vaktar. Mm. För fan. Hon är rädd för honom. Ja, de såg en skugga, man. Ja. Ja, det var grym. På övervakningen. Ja, men självklart var ju huvudkameran dött. Nej! Jo, den hade dött. Han reagerade och jag såg perforin så här. Hela skärmen bara så här. Han var ju rätt nära kameran då. Ja. Han tänkte skärmen bara förbi så här. Jag vill inte ha det här. Ja, men ni flyttar kameran innan. Vad sa du? Ni flyttar kameran innan. Ja, men den låg på sängen. Ja, men vem flyttar tillbaka den sen? När ingen var uppe. Den har flyttat tillbaka så sen, det filmar till på skärmen och sen helt plötsligt så var den ändrad så att du sov i sängen igen, sängarna där igen. De var inte från början. Ja, det är ju jättegott. Och hade vi någon rört kameran, då hade vi ju sett någon som gick fram mot kameran eller rörde så här, men det går inte förklara. Skönt, skönt. Ja. Morgon, morgon. Så är det ju utspritt och bra sådär. Det är bra. Men lite fulla då. Ja, det såg jag va? Ja, okej. Snorken då? Fan, är storken? Han sover. Ja. Han sitter på väggen, storken. Ska du på väggen? Ja, det sitter en stork. Ja, där är storken. Ja, men det är en tecken. Ja, exakt. Är storken på det? Ja. De var fulla. Skål, skål. Här har vi kaffe. Ja. Är du klar? Nu. Tack, Lasse. Ja, men jag tackar så mycket. Ja. Hoppas att du har haft en trevlig. Jag har haft jättebra. Ja. Vad kul att träffa dig. Ja, det är samma. Ja. Kör försiktigt så. Ha det bra. Ja. På återseende, hoppas jag. Ja. Ja. Hej då. Ja. Jag kommer förrädaren. Han sover ju på ett annat ställe. Ja, du är ha det bra. Ja, detsamma. Lopp på parkeringen. Ha det gott. Hur var natten var det? Det var väldigt bra. Ja. Det har hänt lite grann. Ja. Det verkar som folk upplevt en hel del. Ja. Och vi har fått ganska mycket instrument här också. Gått till och från. Vad sa du? Instrument har gått från till och från. Ja. Men det. Precis. Man levererar. Ja. Sen, de såg en skugga övervakning såklart. När kameran hade stängt av. Lägg av. Vart då någonstans? Jag vet inte var. Du får fråga om.
Skuggan, vilken vart? Det var kamera tre där inne som... Första såg jag med tiden. Första, ja. Men det är där det har hänt massa grejer. För... Ja, det kom han. Var det på vänster nere skärmen på TV? Ja. Och ser jag bara hur svart stor skugga kommer bort. Ja, det är inte sant. Tyvärr är den stora kameran avstängd. Det finns ingen batteri på. Men jag fick se den äntligen. Ja, jag såg honom med. Ja. Ha. Ni är huvudsak. De här tar jag på. Igen. Någon rider på plattorna. Det är tredje gången nu. Inte sjukt. Den, kolla på honom och se honom. Nej. Ta bort grejerna. Vad gör ni med... Du har också en spöke på ett dröm, sa du. Vad vi heter? Ja. Ghost Hunter... Swedish Ghost Hunter, Vimmerby Hultsfrö. Ja, då ligger vi där. Link till det också. Hej, det är Jonas. Du var den enda kvar i Uvaje. Ja, det är liten kvar. Ja, men... Det är vi som tar ansvar. Ja, det är bra. Ja. Så, vi ses senast. Det gör vi. Ja. Hej då. Hej då.